Ja, så är hon här. Vet hon inte att pojken har det svårt? Jo. Nå, varför är hon inte hos honom då? Jag får ju inte. Inte ska en fråga om en får vid såna här tillfällen. Om man inte vill. Inte ska hon fråga efter vad han vill. Hon ska visa att hon håller av honom fast han är fattig. När allt kommer omkring håller jag mer av honom nu. Men det bryr han sig ju inte om. De är såna svedenhjälmarna. Men det ska en inte fästa sig vid. Åh, oh, kära lilla man. Det kan inte jag få hjälpa er. Men jag har ju pengar. Säg bara hur mycket ni behöver. Ingenting. En ska hjälpa sig själv. Det är det bästa. Och pengar ska en skaffa på hedligt sätt. Det har en glädje å i längden. Hör du, mammi? Mm. Vet du av att vi är nästan mer svedenhjälm än svedenhjälmarna själva? Prata inte. Gå in nu bara. Och du är alltid ljushuvud. Vad menar du med det? Jag menar att dina läppar förråder vad dina läppar förnekar. Du, att älska varandra är hederligt. Ja. Men att låtsas att man inte gör det, när man ändå gör det, det är ohederligt. Alltså är du ohederlig. Astrid, om du bara var lika fattig som jag. Men fattig eller rik, vad spelar det för roll? Men Astrid, bara man håller av varandra. Ja, men du förstår att vi måste ju vänta så länge. Då väntar vi då. Men släpper dig gör jag aldrig. Astrid.